Hej, idag är det den 1 oktober och jag är på väg att spela in ett nytt avsnitt av Kantarelldagboken. Idag är jag ett ställe som heter Gingsered. Det ligger väl ganska rakt öster om Göteborg, 3-4 mil ungefär. Och idag ska jag leta av minst ett mörkblått område. Jag fortsätter att leta i mörkblå områden, för jag tror att kantarellerna har klarat sig bäst där undan torka och skyfall. Men jag tror jag kommer passera något lila område på vägen som jag ska titta på också. Har jag haft ett litet uppehåll i kantarellplockningen, och det beror ju på att det har varit hummerpremiär, så jag har varit ute och fiskat hummer en vecka nu. Det har varit skoj och riktigt bra med humrar också. Men nu är det dags att plocka svamp igen. Så det här blir kantarellplockningen den 1 oktober. Ja, dagens första kantareller. Väldigt fina de här. Jag trodde jag inte skulle hitta idag. De har klarat sig jättebra undan både torka och störtregn. Här växte det fler, men man måste verkligen leta noggrant här. Det är så himla tätt och buskigt och snårigt, så man går ju säkert förbi en väldig massa. Där uppe tycker jag det lyser mer gult. Vi får gå upp och titta på det sen. Ja, jag tyckte jag såg kantareller här uppe, och det är nog så också, ja. Jamen. Jag smyger fram till dem här. Ja, här var de fina. Ett fint ställe här. Ja, någon är förstörd här, men här växer det mer bort i backen. Säsongen, den närmar sig verkligen sitt slut nu. Man, direkt när man kommer ut och det är lite öppen terräng, då är svamparna förstörda. De är torkade och söndregnade. Så det är att gå förbi väldigt mycket kantareller idag. Och jag har fått en beställning på att ta med mig lite trattkantareller och lite rödgula trumpetsvampar. Så jag får plocka åt mig lite här. Det är inte jätteroligt att plocka det, tycker jag själv då, men lite för mycket bärplockning över det, är så gott om då. Men har man lovat så har man. Där skogen är som tätast och eländigast. Där växer de naturligtvis. Oj, hjälp. Ja, här var det ordentligt med kantareller. Nu är det största stället idag. Ja, här får vi leta uppåt och neråt. Får vi se om det finns fler. Ja, det här var ingen rolig skog att gå i, men riktigt så. Björnbrottningsterräng här, men tydligen det här innan de ska växa kantarellerna då. Nu byter vi till trattispåsen en stund. Har vi trots allt lovat att plocka de där trattkantarellerna. Här är det väldigt gott om dem faktiskt. Ja, ta väl plocka några stycken här då. Nu är jag på väg ner till bilen igen. Den här plockningen 1 oktober får jag över. Och ja, jag är väldigt nöjd med att jag har lyckats samla ihop. Det är sent på säsongen. Det är väl kanske någon vecka kvar eller två veckor kvar. Sen blir det nog svårt att hitta några fräscha kantareller. Men jag har lyckats skrapa ihop en kasse med gula i alla fall. Så när jag plockar lite trattkantareller. Det här var vad jag fick med mig hem idag. Och jag har verkligen tagit bara de som är fina, och det är ju tyvärr så här. Årsmycket får man bara lämna i skogen. Ja, vill man plocka trattkantareller eller så är det gott om dem nu. Det är definitivt bra period nu för trattkantareller fram tills det blir riktigt hård frost. Jag får ju lämna veckans älgflugerapport också.
Tyvärr är det inte helt fritt från älgflugor än, utan det finns ett och annat kräk kvar. Det är inte lika mycket som det var för ett par veckor sedan, men en och annan finns där ute fortfarande tyvärr. Ja, nu närmar jag mig bilen. Och då får ni ha det så bra. Jag kan åtminstone utlova en till plockning i år. Sen får vi se hur det ser ut då, om jag fortsätter. Men tills dess, ha det så gött.